har utrett så noggrant som de som gäller poliser, har man sagt gång på gång från palmutredarna. Och i en del fall är det riktigt. Men i andra fall har man tagit mycket lätt på tipsen. Som till exempel raden av uppgifter som kommit in om vapenfixerade, högerextrema och palmefientliga poliser i Stockholm. Direkt efter skotten sprang mördaren in på Tunnelgatan, tog sig upp på Brunkebergsåsen och fortsatte sedan springande nerför den mörka David Bagares gata. Här slutar spåren. Den sista iakttagelsen av mördaren gjordes in till en bil som stod parkerad på gatan. Den bilen hade ställts dit bara några minuter tidigare av sin ägare, polismannen D. D bodde vid den här tiden lite längre ner på gatan vid korsningen till Regeringsgatan. Han var skjutinstruktör och mycket vapenintresserad. Om honom kom det tidigt in tips till utredningen. Uppgiftslämnaren är idag rädd och vill inte framträda i bild. Han var ofta hos en bekant till mig som har en butik. Han var alltid beväpnad, även när han var civil. Han brukade tala om att det var bra i Chile under juntatiden. Då var det ordning och reda. Så beundrade han den amerikanska polisen. Han hade varit i USA. Där sköt de först och frågade sen. Det var hans stil. Ja, sen någon månad för mordet mötte min bekant jag honom uppe på Regeringsgatan. Han sa att han hade flyttat dit. Tillfälligt. Så direkt efter mordet på Palme så ringde jag utredningen. Och så sa jag att jag ville tipsa om en högerextrem polis som bodde i mördarens flyktväg. Jag ringde två gånger och gav dem mitt namn och telefonnummer. Sen hände ingenting. Så för något år sedan så ringde jag igen för att kolla att de hade mina uppgifter. Och det hade de. Kort efter det så blev jag uppringd av en polis i palmutredningen. Han började ställa så konstiga frågor så jag blev lite misstänksam. Så jag frågade om han kände den där polismannen det som jag tipsade om. Ja visst, sa han. Vi brukar umgås. Då blev jag rädd. Det tjänstgjorde vid tiden för mordet i en piketbuss i ett annat distrikt på Södermalm i Stockholm. Vid 11-tiden på mordkvällen ville D parkera om sin bil som stod utanför hans bostad på Regeringsgatan. Därför for han och hans fem kollegor dit i piketbussen. D satte sig i sin privata bil och körde den i en vid cirkel. Han kom att köra parallellt med Sveavägen samtidigt som paret Palme promenerade på Sveavägen på väg från bion. Ett par minuter före mordet parkerade D sin bil på David Bagares gata och gick tillbaka till den väntande piketbussen. Det var inte bara polis. Han hade också ett företag som sålde skottsäkra västar, precis som hans nära vän och kollega, polismannen Ö, som den här tiden disponerade en lägenhet tvärs över gatan. Ö, som var född i Finland men vuxit upp i Sverige, arbetade som vapenexpert vid Stockholmspolisen. Ö hade varit en flitig besökare på de högerextrema polismöten som ordnades åren 1983-84 i Gamla stan. På morddagens lunch hade han mot läkares inrådan lämnat sjukhuset där han vårdades efter en blindtarmsoperation. Det kom tidigt in tips om Ös palmefientlighet och extrema vapenintresse. Det gjordes ett alibiförhör med honom, och trots att han varit ensam hemma på mordkvällen påstod palmutredarna utåt att han hade alibi. Det tror jag inte att jag har sagt offentligt någonstans. Inför tingsrätten i Göteborg 1990 så sa du så här om Ös alibi. Vi kan idag säga att han kan avföra som utredningen, men han har intresserat utredningen. Hade han alibi till exempel? Ja, det sa han alibi, det sa han nyopererat. Hur såg alibi ut? Vi har uppgifter om att han hade avvikit från sjukhuset. Ja, alibi består inte i sjukhuset över av personer som han har lämnat. Var det här för den öppna delen i tingsrättsförhandlingarna?
Nej, det var från den slutna sessionen. Ja, just det. Jag menar, jag har inte sagt det här offentligt så att säga, utan det är från den bit som var sekretessbelagd under tingsrättsförhandlingen. Det är därför jag vet att jag inte uttalade mig offentligt om det här tidigare. Du har sagt under ed. Mm. Just det, ja visst, ja visst. Men jag har inte sagt offentligt. Du har ju för inte så länge sedan satt in i olika polistips. Hur är det med hans alibi? Ja, det är så vitt jag kan se så har han alibi. Vad består det av? Den meningen. Ja, nu vill du ha ut detaljer igen, va? Vad menar du med ett alibi? Ja, med ett alibi är väl att man så att säga, genom vittnesuppgifter eller på något annat sätt i utesluten ifrån gärningsplatsen. Det tycker jag är ett alibi. Från gärningsplatsen, säger du? Ja. Vad är han det? I den meningen är han inte, för det är några timmar där han är ensam. Så det kan jag väl acceptera om jag ställer det hårda kravet på begreppet alibi. Men kan man sammanfatta med din egen definition av alibi så har han inte alibi? Inte för klockan 23, nej. Inte för mordtidpunkten? Nej. Ö saknade alltså alibi, men man gjorde inga vidare kontroller. Istället fick han sälja vapen och walkie-talkies till Hans Holmers livvakter, varav flera deltagit i de högerextrema mötena i Gamla stan. Ö hade nu slutat som polis och blivit vapenhandlare. När Ebbe Karlsson skulle importera avancerad buggningsutrustning var det Ö som fick uppdraget att göra inköpen i utlandet. När tullkriminalen efter Ebbe Karlsson-affärens avslöjande sommaren 1988 gjorde husransakan hemma i Ös bostad på Söder såg det ut så här. Förutom ammunition och alla vapen, varav en del var olagliga, fann tullkriminalen här kartor över Televerkets kabelnät. Ett vykort från en kamrat till Ö som satt i ledningen för extremhögertidningen Kontra. Och ett tiotal foton på Ö och hans affärskamrat G som gjorde Hitlerhälsning på olika platser. Och en kula av samma slag som dödade Olof Palme. Inga av dessa fynd i Ös bostad intresserade palmutredarna. Ö disponerade också en lägenhet vid David Vagares gata. Den tillhörde hans affärskamrat, G.